finns väl inte så mycket saker att göra, tycker jag. Men nu när man har bott här så länge så har det blivit som ett hem för en, och jag trivs bra här. Patrik Berglund är inne på sin 8:e säsong i NHL. Och hela tiden har han spelat i Blues-laget från St. Louis. Staden ligger i Missouri i amerikanska mellanvästern, och de senaste 4 åren har laget tagit sig till slutspel. Men Blues har ännu ingen Stanley Cup-vinst. Målet har alltid varit att vinna Stanley Cup. Det är målet idag i Åme. Så vi får ta liksom steg för steg och ta oss dit. Det är en otroligt lång väg dit, så man får nästan fortfarande gå dag för dag och bygga sig framåt på det viset. Det kan låta lite som en klyscha, men NHL-slutspelet håller på i 1,5 månad innan finalen börjar, och det ska avgöras vem som vinner Lord Prestons pokal, Stanley Cup. Nu är det fullt fokus på St. Louis Blues för Patrik Berglund innan han ska komma hem till Västerås i sommar. Jag saknar från Västerås. Jag saknar familj och vänner, men jag spenderar ju ett par månader hemma på sommaren, så då får jag vara hemma och ta i fatt mycket. Sen de svenska somrarna är ju bäst ändå, så jag saknar inte vintern så himla mycket ändå. Så det passar bra i mycket fall. Nu är St. Louis hemma för Patrik Berglund. Staden har ungefär lika många invånare som Malmö. Och där hoppas han spela i många år till, om allt går som det ska för den före detta vikspelaren. Men när väl karriären är över, ja, då bär det hem till Sverige igen. Jag kommer nog hamna i Sverige efter min karriär. Men det kan ju absolut bli något hus på något soligt ställe här omkring. Typ Florida, det lät ju bra. Men hur är den amerikanska livsstilen? Jag tycker den är väldigt bra, och jag tycker den är väldigt lätt också. Så, som jag sa, jag trivs väldigt bra att vara i USA överhuvudtaget, och även i Kanada också. Så jag är nöjd med det.